Nu ska vi gå över till Resa som står ute på golvet med en egen gäst. Varsågod Resa. Ja, jag har en alldeles speciell person bredvid mig, Totte. Du arrangerar Quake SM. Quake är inte så stort, är det inte? Quake är inte så stort. Men hur blev det att du arrangerar just Quake SM? Varför då? Till att börja med så måste jag säga emot dig. Quake ses nog som inte så himla stort. Men det har varit, bara kolla den anmälningslistan som har varit till SM nu. 56 personer kanske inte låter så mycket, men att lyckas dra 56 personer som tycker sig kunna prestera någonting i en SM-turnering är ganska imponerande. Så svar på den egentliga frågan är väl att jag tycker att det behövs. Alltså det behövs framförallt en grogrund. Quake har mycket spelare och har haft mycket svenska spelare som har lyckats väldigt bra internationellt på olika sätt. Men det har dött ut lite och många spelare har flyttat till andra spel, CS, Starcraft 2, till och med FIFA finns det de kan gå till. Att kunna starta en ordentlig plantskola där spelare kan känna själva att de lyckas, att de har någonting att spela för, tror jag är jätteviktigt. Och Quake finns ju fortfarande, det har funnits jättelänge och jag tror inte det minskar. Precis, Quake har ju funnits otroligt länge. Men det känns som själva scenen att man ser inte så mycket av Quake längre. Vad beror det på? Jag tror att det har ploppat upp väldigt många andra spel. Alltså Dota och LoL och Starcraft 2 har inte ploppat upp direkt så. Men det är andra spel som tar väldigt mycket plats. Och då när det finns ett större intresse för dem hos publiken så är det ganska självklart, som DreamHack till exempel, att nu har de ändå tagit in det, men det var ju inte ett självklart val på något sätt. Men det hoppas jag kunna ändra på också. Det handlar ju om kvaliteten på spelet, på spelarna och hur mycket prispengar det finns och sådana saker. Vad är dina planer efter Quake SM? Har du några större planer efter det? Egentligen inte. Det här är ju någonting som jag gör som mer av en hobby än någonting jag har för avsikt att göra mycket så. Däremot så planen är att det ska gå vidare och köras en gång per år. Jag tycker inte det är mer än rätt. Det är en väldigt seriös sport med väldigt hängivna spelare som ska ha den uppmärksamheten. De förtjänar den uppmärksamheten. Men hur tycker du att DreamHack har tagit emot er och behandlat er här? Ja, jag kom hit idag just för Quaken och just för att kunna träffa spelare inför SM och få de som inte är uppskrivna att skriva upp sig. Men jag tycker att DreamHack gör bra ifrån sig. Jag tycker att det är inte ett självklart val att ha med Quake just för att det är, som folk ser, att det är en mindre sport än många av de andra. Så att det är modigt och jag tror att de som arrangerar har lite hjärta hos Quake också. Att det är något som har hängt med länge. Jag tror det är själva framtiden för Quake, internationellt utomlands och så. Ja, hade du frågat mig för 1 år sedan så hade jag sagt att det var på G, att det såg mörkt ut. Däremot så har det ploppat upp väldigt mycket olika turneringar. Det är veckoturneringar som spelas och det läggs väldigt mycket. En kille som heter Xavier Dorn, kallas Sote, hans nick. Han streamar så gott som dagligen olika typer av turneringar. Det finns ryska turneringar och, som europeer spelar och så. Så att det är på frammarsch. Och så fort vi börjar få in ordentligt med pengar i det så tror jag att det kan bli ännu större. Det kommer bli någon så här samarbete med svenska e-sportscupen och så med Quake Live? Ja, det vore väldigt spännande. Jag har inte hört av dem när jag arrangerar SM så, men det vore jättekul att göra något sånt samarbete. Och framförallt också så tror jag att de skulle kunna göra det större än vad jag har gjort det. Så jag skulle med varm hand lägga över ett sånt ansvar på dem. Så det håller jag tummarna för i så fall. Hoppas se fram emot det. Hur ser din egen bakgrund ut inom e-sport? Min egen bakgrund inom e-sport, jag är väl bättre på att titta på det än att spela själv egentligen. Jag har spelat Quake 3 sen det släpptes i princip. Och sen så gick jag över till Quake Live, jag tyckte inte om Quake 4. Och det är väl på den vägen. Jag tror jag spelar ungefär som genomsnittsspelaren spelar. Man spelar lite då och då och ibland blir det mer, ibland blir det mindre. Däremot så följer jag det väldigt intensivt och har väldigt bra koll på scenen så. Quake 3 var ju väldigt stort och en väldigt stora tävling inom det. Men efter det så, jag kanske fel nu, men det kändes som det avtog lite efter Quake 3. Att det, precis, vad var det som hände där? Jag tror att det finns väldigt många olika anledningar. Quake 4 som sagt, jag gillade inte det jättemycket. Plus att Quake 3 var på många sätt ultimat som e-sport och det ultimata Quake. Det var ju ett av de första spelen som var byggda för att spelas online och för att spelas tävlingsmässigt.
Och sen så kom Quake 4 och gjorde samma sak, men det blev som att man var inne och pillade mer på sådana saker som redan var bra. Don't fix it if it's not broken, som man säger. Men sen så kom ju Quake Live och då kom det tillbaka väldigt mycket av de gamla spelarna och även många som hade spelat Quake 4 också. Och Quake Live är ju i princip samma, det är få som vet om det, men Quake Live är ju i princip samma spel som Quake 3. Bara att man har gjort om, man har justerat lite, railen gör 80 damage istället för 100 och sånt där. Små skillnader, plus att man spelar det bara online så. Om du jämför Quake 3 och Quake Live, vilket tycker du är mer underhållande att kolla på? Att kolla på, ja det streamas ju, det finns ju de rävarna som är kvar i Quake 3 fortfarande och spelar bara där i princip. Och inte har gått över till Quake Live fast det är i princip samma sak. Men det är, alltså grafikmässigt har det lyft sig en del. Och även om jag tyckte att Quake 3 var snyggt när det kom och när jag spelade så här i efterhand, det är ungefär som Jurassic Park 1 är inte så himla snygg längre. Även om den håller förvånansvärt bra. Jurassic Park var ett underbart spel. Men tack så hemskt mycket. Om man vill veta lite mer om Quake SM, var kan man hitta det någonstans, lite information? Gå in på www.quakesm.se. Det är inte svårare än så. Och där finns all information om hur man anmäler sig och sånt där. Kan nämna att sista anmälningsdagen är den 6 december, så att det börjar dra ihop sig. Tack så hemskt mycket. Så där fick vi lite av Quake Live och Quake SM. Så snart kickar vi igång nästa match, men så vi tar och väntar lite på det.